Vi finns för att ibland måste man få prata med någon och ni finns alltid här liksom. Ni finns alltid här och även om ni är rövhattar emellanåt så är ni ändå alltid ganska så får jag ändå en massa pepp och så här och som ni ser så mitt liv är inte så roligt heller, så ni behöver inte vara avundsjuka. Mitt liv är ganska hemskt. Och jag kämpar varje dag med orka. Och ni hjälper mig orka för att ni har hjälpt mig det hela det här året. Även om det har varit jobbigt så har ni hjälpt mig. Och jag har haft TikTok. Det har åtminstone varit en rolig grej som jag har haft i livet att göra. Liksom så. Och ja. Göra roliga TikToks när allt annat är tråkigt, så kan man sätta på lite roliga kläder och dansa lite och laga lite mat och prata jobbiga saker på liven och dricka vin och supa ner sig och så. Så ni är liksom mitt sällskap och så och nu så ändå så är det här som jag gör nu är orsaken till att jag inte får mina barn liksom. Så det är liksom så att jag ska liksom ändra på mig. Jag ska inte få ha TikTok liksom. Och jag förstår inte vad det är som är så hemskt med det, liksom. Så det ska jag skriva. I domen ska jag skriva att mammor får visst ha TikTok. Mammor får skrika. Mammor får ha TikTok. Mammor får dricka vin. Mammor får vara trötta och ledsna. När barnen är sjuka så får man skrika för att man är trött och inte orkar. Och man får känna att livet är hemskt när kronofogden kommer och knackar på dörren. Och man orkar inte liksom. Och man tänker liksom att vad händer om jag hamnar på gatan liksom. Så jag vet att ni alla har sådana dagar. Jag vet att ni alla har sådana dagar och jag med. Och jag hoppas, jag skulle så önska att mina jobbiga dagar snart liksom var över och jag hade kunnat få ha lite lugn och ro för att jag orkar inte liksom. Det här är jättejobbigt. Så att jag är bara, som ni ser, mitt liv är inte heller kul. Ni behöver inte vara avundsjuka. Jag har det jättejobbigt och det har ni säkert sett om ni följer mig på sociala medier. Och ni som säger att jag inte är ärlig och inte Michelle, jo, det ni ser på sociala medier, allt är inte helt, alltså ibland spelar jag ju Allan också, liksom. Och ni ser inte allt som jag gör och ni vet inte allt som händer. Men det som ni ser är ju sant, liksom. Så att det är ingenting jag hittar på. Oftast inte. Ibland så spelar jag ju alla och ibland pratar jag lite mer öppet. Men jag visar vad jag känner och just nu i den kväll är jag så trött och jag är så ledsen och jag är så förtvivlad. Och mitt hjärta gör ont. Och då tar jag liksom, det är liksom, det gör som att det är liksom tungt i bröstet och svårt att andas liksom. Och allt känns så hopplöst och jobbigt. Och jag vill bara säga att om det finns flera där ute som känner som jag, och jag vet att det finns det, som känner är ungefär lika ledsna idag, så jag vet jag att ni finns och tycker jag att ni får kämpa precis som jag kämpar. Och så får man hoppas på det bästa. Man kan bara göra, jag kan bara göra så bra jag kan. Liksom. Och om det sen då blir att jag missar mina barn eller blir av med jobbet eller man får dåligt på ett prov eller så här. Och man är bara den man är liksom. Jag kan inte bli någon annan. Och tyvärr så kanske det inte är tillräckligt bra då. Kanske inte man kan vara mamma när man är som jag då. Då är det så. Liksom, då kan inte jag göra någonting åt det. Det är väl lite samma med er. Var snälla med er själva liksom. För att jag vet hur det är att ha det jobbigt. Jag har haft det jävligt mycket jobbigt.
Så att, och jag önskar bara att jag skulle slippa ha det jobbigt varenda jävla dag, hela tiden. Så, och jag vill bara att det ska ta slut, liksom. Jag vill bara lugn och ro. Lugn och ro och mina barn som jag älskar. Och ett jobb som jag kan gå till, liksom. Så att jag inte varje dag behöver gråta över pengar och vara orolig och... Och jag vet att ni är många som säkert också känner precis som jag att det är lite för mycket ibland, liksom. Så. Så att jag vill bara visa, jag är bara så här, liksom. Det är inte ingenting jag låtsas vara, liksom. Det ni ser är min smärta, liksom. När jag skriker och gråter och är full och sådär och vad jag gör liksom. Det är när jag har ont. Det är så jag gör när jag har ont. Sen ibland så dansar jag också och spelar rollen. Det gör jag också för att pigga upp mig själv liksom. Så. Men just nu så är den så jävla kul. Och jag skickar en stor kram till alla. Och ja, wish me luck liksom. Jag ska nu lägga mig på rygg med min mobil och skriva det där och så lämnar jag in dig imorgon. Och sen får det bära och brista liksom. Jag kan inte göra något annat liksom. Jag kan inte göra något annat. Och det är samma får ni göra. Man kan bara ta ett steg i taget Tänk på att ni hade inte velat, att om ni har det jobbet så har jag det antagligen lite värre ännu. Liksom. Så att, och jag vet att det är säkert många som har det mycket värre än jag av er också. Ja, man vet aldrig. Så. Tack för idag. Det finns ingen som kan hjälpa mig juridiskt. Jag vet inte. Jag har försökt hitta juridisk hjälp, men jag kan inte riskera att hamna och betala 200 000, för jag har inte såna pengar liksom. Jag kan inte sätta mig i skuld för jag har inget jobb liksom. Så att jag måste räkna pengarna. Och så är det bara. Så. Och det är allt jag kan göra. Så är det att vara fattig. Då kanske man blir av med barnen. Så. Och då är det så. Då blir det så, liksom. Om det är så det är, att jag är för fattig för att ha barn, så då är det så det är. Jag kan inte göra något annat då, liksom. Då är det så det är, liksom. Då måste jag gå vidare med mitt liv och spela alla och hoppa, liksom. Jag kommer nog ligga uppe hela natten. Så att när jag har skrivit färdigt så kommer jag somna. Jag kommer inte ta, ska vi ta in Aida? Jag vet inte. Den sista nu då. Jag ska se om jag hittar henne här. Jag hittar inte Aida. Så. Men då får jag säga godnatt och tack för att ni finns. Era jävla små apor, liksom. Ni är ganska elaka oftast, men ni är ändå de enda jag har. Så ni är liksom lite som en taskig vän, polare liksom. Elak polare, så är ni. Så, okej. Godnatt och kram på er. Vi ses. Leverantörskompaniet.